Den ihuga båtentusiasten Per Hartoft fra marinebyen Karlskrona i Blekinge I Sverige tok I sommer turen fra hjembyen til Lofoten og tilbake, 3500 nautiske mil, og et betydelig antall dieselkroner ble investert I det han beskriver som tidenes drømmereise. Vi møtte han I Nevlinghavn på veien hjem mot Karlskrona. Per Hartoft, du kommer fra Blekinge I Sverige, Karlskrona. Stemmer på det. Og du har gjort en veldig lang båtresa I sommer. Ja, jeg har gjort min livs båtresa. En fantastisk resa oppe I Lofoten lyckas vi komme og vente, og vi nu på nedvägen. Ja, du ligger nu I Nevlinghavn, og du sa til meg at du har nå rest 3000 distans. Ja, hittils. Hittils, 7 uker. Og hva var det som lokket deg med Norge? Det var ju Lofoten, men det var også chansen å gjøre en riktig rejäl sjøresa og upptäcka. Men jeg var ju inte säker på att vi skulle komma ända till Lofoten. Det är respekt för den resan med väder och vind. Ja. Och berätta lite om båten som ni har brukt på den här resan. En Gandessa 40 Fly. Det var 6:e år som vi har den som vi är otroligt nöjda med. Det är ju en bobåt med dubbla Volvo Penta D6 och 370 så att vi kör ju I marschar normalt 31 knop. Den går ju som mest 37 år. Men 31 går han ju som billigast och bäst och det är ju det som har hjälpt oss att kunna utnyttja när det varit väderfönster och köra så pass långt. Vi har kört fotar och även max några sträckor men det har hjälpt oss jättemycket. Sen är det två kabiner så vi bor bra, har varit olika folk som jag. Ja, vi har egentligen hur gott som helst ombord, så är det. Ja. Vad är din erfarenhet efter att ha gjort en så lång resa som jag förstår att du har planerat mycket väl innan? Har du några råd? Ja, man måste ju planera. Man måste ju planera och man måste ju... Det är så lång tid som man måste ha rätt stöttning hemma att det funkar och man måste ha... folk med sig som gillar läget och har ungefär samma målsättning. Nu hade vi verkligen att köra långt och upptäcka mycket, men vi har haft samma syn så att det funkar. Det är ju jätteviktigt naturligtvis. Ja. Men man måste planera. Mm. Så är det. Mm. Och nu åker ni över till Sverige igen. Och har du några planer om nästa resa redan? Fristar Norge igen? Mm. Ja, vi åker gärna tillbaka till Norge. Det har varit fantastiskt och vi har sett sådana vi har sett så mycket annat som vi skulle kunna upptäcka här så att vi kommer tillbaka. Det gör vi absolut. Vi får bara se när. Mm. Mm.